Lisa. Lisa, Lisa. Hvis du skulle dra på hytta her, ja. Kom og sport litt. Slapp av. Altså, jeg så jævla trøtt på et tjafsa dere. Så slutt da! Du har bestemt seg for å dra på en sånn fjelltur alene. Det jo livsfarlig. Skulle du stykke meg? Vad har du för idiotiskt motiv till att vilja mörda mig? Jag startar med att du är en lögnaktig jävla utro hore. Klart vi ska inte blanda oss för mina deras saker vi, men det verkar som det här är ett lite samlivsproblem. Han hamnar vi här. Jeg var så kjær i deg. Hold kjeft! 2 millioner hvis du blåser huene her og nå. Det er ikke ditt verd. Bare min. Det er intenst.